kapitalistiska systemet. Det kapitalistiska systemet, kapitalismen, måste bort. Vi kan inte låta oss luras att reformer kommer att hjälpa oss. Kapitalisterna kommer inte att betala reformerna. Det är du och jag och de svältande personerna i tredje världen som kommer att betala reformerna. Så vi behöver ett system som inte baserar sig på girighet. Där man inte försöker exploatera personer från andra delar av världen för egen vinnings skull. Vi behöver ett system där allas gemensamma intressen tas tillvara. Oavsett var man lever i världen. Oavsett vilken klass man kommer ifrån. Eller social bakgrund eller religion. Vi behöver ekonomisk demokrati. Och vi står enade mot kapitalismen. Men vi är väldigt splittrade ideologiskt. Och innan vi blir enade ideologiskt så kommer revolutionen aldrig att riktigt kunna ta fart. Så vi behöver enas ideologiskt mot kapitalismen tillsammans. Tack! Okej! Jag kom hit idag för att jag har förstått så att vi kämpar inte bara för alla som är här idag utan alla de som faktiskt tror att de inte är med i den här gruppen också. Det finns jättemånga och jag har pratat med folk som sa, vad då ockupation? Vad då protestera? Vad är det för något? Det har ju inte stått något jävla dugg i tidningarna. För det tror jag nästan de mörkar, ärligt talat. Jag pratar med föräldrar till mina barn, jag pratat med personal på skolan som säger jaha, nej men det är väl bra så här, kanske ändå. Så jag kom hit idag för jag kämpar för dem också. Jag kämpar för alla som inte har vaknat ännu. Jag kämpar för undersköterskor som inte kommer från jobben. Jag kämpar för kontorister som sitter och har ångest men kanske ändå inte tror att det här gäller för dem. Jag kämpar till och med för medelklassen som sitter i sina fina dura hus med massa lån. Och tror att det här är faktiskt riktigt bra. Vi har det bra ändå. Så länge vi inte blir sjuka eller arbetslösa. För då kan jag tala om att de märker de det väldigt fort. Jag kämpar till och med för poliserna där borta. Som säkert inte har några miljonlöner de heller. Och det är inte bara jag som kämpar för dem utan det är allihopa. Av de här, av vi som är här idag och som är över hela landet och över hela världen. Jag läste på Occupy Global sida att det är ungefär 1500 länder, eller ja, 1500 ställen kanske man säger, där man protesterar idag. På radion i morse så nämnde de som hastigast att ja, på ungefär 700 ställen i hela världen protesterar de. Sen sa de inget mer. Så vi måste skrika högre. För det här slutar inte idag som jag tror att många av de 1% tror. Vi fortsätter framåt. Alla 99%. Hör ni mig? Ja! Jag är Eduardo, jag var först och pratade, jag har ingen megafon. Jag vill inte ta mer att tala till, det är många som vill prata. Vi fortsätter, vi kämpar. Jag vill bara säga en kort sak. Att det är bra om vi gör på torget och vi fortsätter och den kampen måste fortsätta. Men jag är en kort, jag är jätteorolig för medierna, de tysta. Det här kommer de inte att tysta, men det finns hundratusentals frågor som tystas och vi måste hjälpa och lyfta frågorna som tystas i medierna. Jag vill inte ens säga vilka är det nu, men vi måste hjälpa oss. Vi kommer att ha medieuppmärksamhet imorgon och det är alla frågor som är tystade just nu. Kärnkraften är det värsta mästaren som tystas just nu. Så vi måste försöka och få ut i medierna. Min president var här i studion på besök. Han glömde en paket. Han blev klagad att det var en bok. Men han kom hit för att tacka Sverige för solidaritet. Men de vill att de ska öppna en kärnkraft i Uruguay mot grundlagen i Uruguay. Det är förbjudet.
Och de säger tyvärr vi måste göra det. Men de ska inte Operation Craft Uruguay därför det är förbjudet för grundlagen. Och de ska inte köpa skrot från Sverige för att förgifta vårt land. Så kom igen nu. Nu alla frågor ska upp. Och nästa talare, tack.